Ja, Boström, målskytt idag i Stockholm Cup. Så här efteråt, hur känns det? Det känns jävligt bra att få göra mål och även att laget håller nollan. Alltid skönt med 1-0 vinster. Jag hörde det att det var första målet på väldigt länge för din del. Hur tycker du matchen var, om du får analysera själv? Jag tycker att det var ganska jämnt, men individuella skillnader är ganska stora. Jag tycker att vi är ett ganska mycket bättre lag och det visar vi när vi vinner också. Ja, ni ägde ju väldigt mycket boll och innehavet av matchen i stora delar av första halvleken. Men 0-0, vad var det tränaren sa till er i halvlek? Bara kör på, vi vet att de kommer vara trötta för att vi har spelat ut dem ganska hårt och haft mycket boll. Så jag bara kör vidare med spelet och till slut släpper. Finns det inget hjärnspöke i alla fall när division 3-laget och det går inte eran väg, ni sätter inte målet, men till slut gjorde ni det. Men finns det någonting som gör att ni var lite rädda eller någonting sånt som komponerar er? Nej, det tycker jag inte. Jag tycker att vi vet hur bra vi är och att om vi fortsätter spela vårt spel så kommer vi vinna hur som helst. Och så är det väldigt starkt av målakten också att rädda straffen innan matchen. Semifinal väntar den 15 maj. Hur går tankarna där? Det blir säkert vinst, det tror jag. Det är inget problem. Ni ska gå hela vägen? Ja, det är självklart. Hur känns det för egen del? Hur är fysiken för dig? Det känns bra. Jag har varit lite sjuk innan, men nu känns det bra igen. Då önskar jag dig lycka till. Tack.